Mina damer och herrar, detta är Sakis och välkomna till denna videon där jag kommer visa vart man köper den nya Vendor Mountain. Alla spelare börjar i Jade Forest, Horde börjar i den norra delen och Alliance börjar i den södra delen. Men ni ska ta er till Valley of the Four Winds, till det stället där jag står just nu. Och så följer ni bara bergskammen här, som ni ser, fram till den flightpointen. Det här kan ni göra direkt när det blir 85, så det är bara att köra på. Så följer ni bara bergskammen här, och så kommer ni fram till en flightpartner och till en trappa. Den här trappan springer ni upp för, bara rakt upp. Och när ni kommer upp här så kommer ni till två intressanta ställen. Det första stället är Taverns of the Mist. Här finns en NPC som heter Rathion. Den här killen har att göra med den nya Legendary Questen. Så här finns han. Här uppe finns även en annan intressant detalj. Black Market Auction House. Vi ser vad som finns i dag då. Ja, vad trevligt. Death Chargers Rain. Bara lite gult. Men så fortsätter vi här. Vi ska upp till den grottan. Vi ska igenom den grottan. Så, ja. Springer på här lite grann. Här ska man egentligen kunna ta en båt, verkar det som, men det verkar inte riktigt funka. Det kanske det gör sen. Det är bara att springa igenom här. Mobsen som är här inne i level 90, så undvik dem så mycket det bara går. Och när ni kommer ut här så finns det en flight path med en gång. Och så ska ni hit. Så det är bara kuta raka vägen i princip. Och här är de level 87. Så det är inte lika farligt, men det är bara att köra på. Blir ni avnockade så är det bara stunna det och springa därifrån i princip. När ni kommer upp till basaren här så pratar ni med den här snubben som står i mitten, försäljare av begagnade jakar. Och han säljer det hemma. Vad jag vet så finns det ingen reputation faction bundet till honom. Men jag skulle tippa på att rabatten som kommer med gilden gäller här, 10%. Så här har vi den. På ena sidan så har vi repair vändor och ett annat skräp. Smått och gott. Som man säljer. Och på andra sidan så har vi en reforger. Den kommer nog bli användbar, skulle jag tro. Och det är det. Tack för att ni tittade och ha en bra dag.